fusk med. Let's go. Han kanske är asbra. Är det Lina mitt så borde man ju. Alltså fånga man henne så är han ju död. Med Sharden och E. True, true, true. Han har fått mycket rampage på sistone. Smurf kanske. Den 25 september fick han 3 stycken rampages med troll. I'm bake. God dag. Vem fick rampage med troll? Våran humble god. Eller är det gyro mitt? Eller vad är det här? Jag var Lina mid, Pudge mid. Ja men vad ska jag... Ja just det, man kan köra gyro 4 nu kanske. Jag vet fan vad det blir. Vi möter CK borde vara carry i alla fall. Det är allt jag fattar. Eller allt jag tror. Allt jag fattar. Allt jag tror, allt jag förtjänar. Åh oh, jävlar. Over 6000 games. Undrar vem som har mest timmar. I'm betting this one's in the bag. Jag tror det är jag. Jaha. Intressant. Tack. Om vi börjar från början här. Let's go. Vi måste... Guild questet. Vi måste döda 100 ancient creeps. Var lite dålig på det laget. Ja, vi är inte de bästa hjältarna. Vi är inte de bästa hjältarna till det kan man ju... Eller bästa positionerna. Nu har vi. Jag fick ångest när jag skulle gå hit nu. För att jag stått i basen som en liten CM hela grejen. Förra gången var det helt omöjligt att få farm efter 20 minuter för Storm åkte ut. Och Sven ville sitta i skogen. 30 seconds to battle. Ska vi bråka bot bounty eller? Jag kan bråka lite. Verkar som tusk här är bråksugen. Är det midtask? Nice. Ja. Tade mask. Har någon punch, ja, just det. The battle begins. Very nice. I am king now of all I survey. Pudge var vid mitten. Jag vet inte var han är. Men, han kan vara mid. Ja, eller... Femma, eller fyra, eller tre. Men du vet att CK är ju en... CK? En CK? Det är allt jag vet. Det är ju en etta. Allt du vet och allt du tror. Lina mid. Lina mid. Gyro. Men Quelling? Mm. Är det EK är i topp. Arvid alltid visste. Det är typ en bra man läste. Pudge femma. Ja, det är rusha boots då gemt. Han är späckad själv. Ja. Jag kan inte göra så mycket tyvärr. Jag spöckar mig ner. Snyggt. Hur var ju selen på hooken nu för tiden? Ganska lång på level 1 va? Ja, det blir en tidig boots. Kirje! Ja, sorry. Jag har cookie, som du vill. Ja, jag har stun. Nej! Bytte håll den. Nej, pjuckspringen är bra. En jävla long range hade bara den där. Verkligen. De är högt nu.
pullen. Pux, nice. Miss Pudge. Miss Pudge, Pudge. Watch your courier, watch your coming courier. Now, coming now. Ah, nej, jag kan tillbaka. Missade hooken. Snacka. Nice. Kan vi köra? Ja, oh, nice. Nej. Oj, oh, jävlar. De har sentry här. Mitten, eller? Jag vet inte, någonstans på linjen. De slår mig. Mm. Jag möter upp min kuri lite bara. Ja. Plockar upp en bounty. Miss punch, yeah. Got it. Han la raket på mig där. Jag kommer och möter. Jag har kuken om det är så. Jag kommer in. Snyggt, Arvid. Snyggt själv. Jag har mina tranquil springer också. Very nice. Nej, slå inte på. Tom jävel. Ja, där är någon. Earthbreed får fan missa. Ja, eller jag klarar mig. Här Arvid, jag ger dig sentry. Så går jag över regga basen. Han är 6 nu, Lina är mitt. Can I do? We were distant heroes. But it is fine, I think, because Sven is getting hard. Var är Lachi? Fick du sentry förresten? Ja. Very nice. Nej! Fuck! Aj, aj, där, där, där. Jaha, vad mid gick topp. Det såg ut, han var ju nere hos bot ett tag, så jag bara... Behöver du DC så, eller? Your middle tower is under attack.
Jag är jättesnart ulti, det borde vi kunna döda. Nej. Mm. Han har en centrum bakom deras torn, för jag hade en warder, så du vet. För du inte blir kaxig, tänker jag, nu ska jag stå i sandstorma. Kan du skjuta på den här? Jag tar den. Ta vi. Nej, mas. Nej, sneaky. Punch är så jävla... Alltså om man inte träffar huxen så är det så low impact helt. Men den är ganska... fet. Ah. Jag tippar. Nej! Oh. Ska den här vill han teamfighta någon gång, eller? Hade de med ward här, eller? Nice. Jag står här lite bara redo. Vi stödde det där lilla campet. Ja. Vad är det? Det är så liten position. Ja. Kan köpa domen om du vill. Snyggt. Jag är snart 6 också. Jag är död där. Okej, okay, boots of travel. Ja, det fick vara tornet där, var bra, bra. Hatch är topp här. Snyggt. Oh. Och så vänner. Nej, det... Jag förstår det. Reta upp. Jag har snart min PK, nu kommer jag... Eller blink. Där kan jag göra det. Okej. Ajda. Lång TP dock. Ja, de andra backar bara. Eller han är en vampyr. Snyggt här ut. Jag fick honom. Ja, jag fick honom.
Gyro har inte galet. Perform jag valde bra. Jag har blink på kurven här. Tror du kan köra? Jag har alltså bara väl få så jag jobbar med den. Ja, kanske. Han är ju snabb utan han. Jag har ju ulti också. Så var det mig igen. Snyggt Arvid. Det är samma. Oh! Tja! Jag kommer här beta på dem. Kan du bara försöka få lite solexper, så du... Double damage. Your bottom tower is under attack. Lina. Portar blir spot, så jag kan inte hjälpa mig till. Oj, jag smokat här. Hudge, ja. Nej, han är död. Vad vill du? Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Oh, tror ni det där Lina med? Jag testar. Jag slänger en av bläs också. Nej, bläs inte. Snyggt. Jävligt bra. Det är det jag gillar då. Blev han kort. Haste här. Han har ulti bakom mig. Han ultade bara mig. Hoho. Jag plockar hästen. Om inte tusk, nej tusk är botten. Här har den. Ska vi försöka döda någon jävel nu eller? Där har vi en klassisk jävel. Snyggt. Jag testar döda Giro med min ulti. Jag har langar ulti. Ulti 10. Hoppas att de pushar lite mer. Nej, så dum är han inte. Det var ju tråkigt.
tre koppar så topp. Ska jag ingen pusher? Det är det blott. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Ah! Nej, fett. Jag var tvungen att avbryta en sån här TP. Very nice. Vi kan fight, jag kan fighta. Jag... Ja, de har ingen center. Aj, aj, aj. Där hade de vissa center. Asså, han såg det där. Nej, tyvärr. Sista sekunden mot fade diamond. Det var väldigt fär. Ja. Verkligen. Jävlar, han går in här. Är det så? Och jävlar, han dödade dem. What the cock. Och jag dödade creepwaven här, eller det kanske låg. Och vi... Vill du ha Dragon Scale? Herr Arvid. Jaha, ja visst. Skorpion. Den är bra nu. Mm-hmm. Va, jag har kvar den. Han är ägdande. Ja, han är ägdande. Nej men, han är djupig i det. Japp. Så bra. Bättre att få lite högre A-level blast på dig. Åh, han är Ags. Big. Jag löper honom. Nej, men du var tre som TP. Är det riktigt? Nej, nu. Jag kör. Va? Kan vi köra eller? Nej, jag kan. Jag inte. Jag vill ha... Antar det. Jag kan. What the fuck, vad ska det? Banka Martin. Tack. Nej, du, varsågod. Jaha, bläsar vi igen. Nu är så okej och snitt här. Ja, queen. CK kommer här. Bakifrån. Ah, big. Oh, så. Nej, jag vet inte. Snyggt. Nej! Ja, jag kommer inte hoppa in där. Tyvärr. Nej! Tänk om vår Sven har något TP redan. Det hade varit lite tråkigt.
Det är helt magiskt. Är de brosch? Vad fan gör de? Jätta vad jag alla de bara försvann. Sitter de på toppen? Oh! Nej, hej, jag gick in i den. Stann! Ah, han är död. Han är BKB på Jarrow. Var middag här? Oj, oj, vi dödade deras middag dock. Very nice. Oh, fint, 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 fint. Snyggt. Nej, så är det inte borta. Nej, va? Vad är det för bullshit? Jag missar en high ground. Oh, Sven behövde 200 till BKB. Då hade det gått mycket bättre. Droppvall. Ska vi döda någon jävel? Jag är på. Nice. Mycket OP här. Ganska mycket. Kan döda Lina kanske? Ja, det var ju jävla skit. Nej, där någonstans. Jag vill döda någon jävel. Jag har smoke, vi kan. Ja. Borde ta mest tusk dock. Jag tror de är där. Kanske kan lite gyro i skogen eller något. Vill han farma sin BKB alltså? Det är det. Är det nya illusion? Han har frågan. Hej! Riktigt fint. Jag går och pushar ut topp bara. Ja, det är det. Jag är redo om du kör. Det är min samar och hjälper. Och alla BKB är så. Jag vill inte köra bara sådär. Går det så bounty? De vill ta. Okej, okay. Jag kommer. Jag kör ut bort bara. Jag kan porta till outpost. Blink på Pudge. Har han Sarden? Nej. Okay. Inte. Det är så sjukt att det är Sarden som gör att han äter fart. Det borde vara Aga när vi sticker mig.
Det är det. Vi kommer till när jag hör Organims. Kan vi döda någon jävel? Ja, han har BKB snart och då kör vi. Tusknäckt, ja, han har det. Kan vi bara pusha topp 2? Ja. DD, BKB. Powerspunk. Radiant structures are fortified. Gyro kommer börja göra ont nu. Ja, de smokar. Smoke, smoke, smoked. Jävlar, vilken galning. Ja, de är på mig, på mig, på mig. På mig. På mig. Ja, på mig. Ska vi? Ja, sorry. Jag dödade CK. Bra Gustav ändå. Tack att du var med. Men jag... Man kommer ju fucking Shadowblade, springer runt så här bara. Fan vad du skrattar. Oj, kvaskiga. Men kommer du ihåg, det är allt jag gör. Stora armar. Jävla armar då. Jag lärde mig som tidigt som barn, om man vill ha uppmärksamhet, att då måste man skrika. Ja. Såhär, jag vill äta, då skriker man. Jag vill sova, då skriker man. Jag vill vara tyst, då skriker man. Det är bara att de flesta lär sig andra sätt när de är typ 3. Exakt, de skjuter folk istället. Det är... Men det tycker inte jag är... Tror jag inte på. Jo. Kollar vi statistiken vi i Alabama. Inte, vi snackar inte amerikaner här. Fan. Nej, okej. Okay. My bad. Det finns en Mr. Tome. To Mr. Tomis. Om man vill bli 18. Ja. Så det går så mycket bättre när jag spelar hjälte jag kan. Jag ska inte sitta... Jag ska ha mina 5 hjältar, så jag ska inte spela andra hjältar. Jag ska inte utvecklas. Nej, det ska jag inte. Så jag förstår. I alla fall inte gräva något mer alltså. Får man vara... Fan, vad nog. Jag ska köpa den här mega i Olsen igen, så ska jag rädda dig Martin när de behöver köpa den nästa gång. Just det, man behöver inte kopiera hur länge det är kvar på Aegis längre. Nej, exakt. Det är very nice. Jag vet inte om det funkar för båda lagen eller om det bara är ens eget lag det funkar. Nej, man... Man ser... Quickening Charm. Yes. Jag hoppar på den här bak. Nej, jag skulle blocka den. Bra. Bra, bra block. Oj. Han går in. Han poppade BKB här. Ja, men jag träffar den då. Vad är det, du är lite djupt in nu? Ja, jo, tack. Ja. Jag är inte cookie. Jag forestaffade inte ner. Jävla pathing. Nej. Nej! Sven då. Dör du. Get out. Det var lite throw. Kunde man inte få? Ja. Du var TP, Gustav. Your top tower is under attack. Vi kom med hela laget.
Jo, Sven vill hoppa in igen. Ja, de har många brukar med oss nu. Men de är låga. Är det Lina? Han är nybakad, tror jag. CK har 7, Gyro har 6. Nej, nej. Nu är vi 5 i alla fall. Nu borde vi döda dem. Ska vi smoka bakom Sven? Ja. Nej, men på riktigt. Haha, ingen satanik för dig. Va, fick han av den idag? Nice. Så chokan. Ja, oh, tråkigt Gustav. Nej. Ja, va? Träffar han honom då? Ja, den träffade men. Jaha, du fick Burston liksom. Ja, nice. För det han chokade mot creeps sen blev själv blockad sen precis inte kom in i. Jävligt noob. Så det är så jävla asid för Gustav. Annars hade han säkert fått en kill där då. Vad fan gör du jävla lina jävel? Nej, tråkigt. Jag har inte, jag har ett fel. Nej, ganska stor våg i topp, om ni vill. Ja. Jag har task tp bort, ja. Det var mer. Eller var han död kanske med mig? Kanske han. Jävla lina. Vad håller på med? Ja, jävlar vad stor skillnad det här. Den har jobbat lite den där guldgrejen för dig, Gustav. Eller nu har du inte längre på det. Den är skönt att få tidigt. Nej, men hör nu. Yes. Nice. Jag håller fan med. Arvi ska fan spela hjälte han bara kan. Sand King Axe.
Zeus Tiny. Du får börja, du får lära dig spela Lycan, eftersom du verkar vara broken. Nope. Men ja, men... Nice. Nu är det en fin blomma. Oh, nice. Very nice. Easy game, easy game. Nu är jag klar för dem. Nu måste jag sova i sängen. Jaha, då får jag, då får jag ta soffan då. Mm. Men Martin, du kommer inte hit på söndag eller? Nej, jag jobbar min andra helg. Jag jobbar natthelg, så jag kommer... Vi får prata om det här sen då. om inte ni råkar typ kidnappa mig och slå mig medvetslös. På söndag morgon. Så jag inte kan dyka upp till jobbet. Hör du att du är sjuk? Man kan ju bli sjuk. Det kan man ju bli.